Därför utvisas Tess Merkels man Kenny Solomons från Sverige, efter 6 år som gifta. Artisten Tess Merkels man Kenny Solomons kommer utvisas om 69 dagar. Nu kämpar han för att Migrationsverket ska ändra sitt beslut. Min själ hör hemma här, säger han till Hänt. Den svenska sångerskan Tess Merkel, 53, är känd från diskogruppen Alcazar. Hon är lyckligt gift med maken Kenny Solomons sedan 6 år tillbaka. Paret har varit tillsammans i 10 år. Men deras tillvaro tillsammans är nu hotad av att Kenny riskerar att utvisas från Sverige. Därför utvisas Tess Merkels man Kenny Solomons. Både Tess och Kenny har delat ett inlägg på Instagram där de vädjar till Migrationsverket att de ska lösa situationen. I inlägget skriver Kenny att han blev stoppad från att komma tillbaka in i Sverige efter en vecka i Grekland. Situationen löstes då tillfälligt genom att gränspolisen gjorde ett undantag så att Kenny fick stanna som turist i 90 dagar. Men i och med att han är här som turist så får han inte arbeta. Så jag får inte jobba, hur är det då möjligt för mig att betala mitt bolån, min försäkring och fortsätta leva mitt liv som svensk medborgare? Skriver Kenny i inlägget. Det var efter att Kenny skickat in en blankett för förlängning av sitt uppehälle 2021 som hans uppehållstillstånd hävdes. Jag har personligen besökt Migrationsverket cirka 10 gånger och försökt fått svar på mitt problem och ingen vet vad det är som gäller, skriver han på Instagram. Tess Merkels man Kenny Solomons stora sorg utvisas om 69 dagar. Kenny berättar om känslorna inför att han snart kommer bli utvisad i ett privat meddelande till Hänt. Av de 90 dagarna som han fick stanna i Sverige som turist återstår nu bara 69 dagar. Det konstigaste är att jag känner mig svensk och var lagligt svensk i 9 år innan Brexitbytet, säger Kenny till Hänt. När han varit i kontakt med Migrationsverket har han fått beskedet att han kommer behöva ansöka om nytt uppehållstillstånd utanför Sveriges gränser, vilket kan ta upp till 16 månader. Det sägs att jag efter de kommande 69 dagarna måste vänta på svar från Migrationsverket utanför landet och det kan ta upp till 16 månader. Han berättar också att det just nu ser mörkt ut med att situationen ska lösa sig inom de 69 dagarna som han har kvar. 16 månader borta från min familj och mitt liv här i Sverige, är allt jag har här, min själ hör hemma här, jag förstår att de senaste åren i världen har varit väldigt utmanande och så många har det miljontals gånger värre än jag. Jag förstår verkligen den långa väntan på att saker ska flytta fram. Men kan jag inte vänta på ett beslut här i mitt svenska hem med min fru och mina barn? Och arbeta, betala min skatt och leva efter bästa förmåga som svensk? Tess och makens hälsokamp, oron inför hjärtoperationen. Han berättar hur bra han trivs i Sverige och att han känner en stor sorg över att behöva lämna sin familj. Jag älskar mitt nya land och nu måste jag lämna, så jag känner mig väldigt känslig och ledsen, säger han och fortsätter. Jag är bara en enkel kille som vill ha fred och kärlek och harmoni på svenska sättet. Vad är planen när du blir utvisad? När jag måste lämna kanske det finns ett sätt jag kan arbeta och försörja min familj tills beslutet är fattat. Jag skulle naturligtvis göra vad som helst, provspela för ett tv-program igen i England, som jag gjorde innan jag hittade Sverige, som mitt hem. Jag har inget att försörja vår familj och täcka alla våra svenska räkningar. Ändå skulle jag behöva öppna bankkonton, hitta ett hem att bo i, allt jag har är här. Så det blir att börja om från början och det är inte särskilt lätt att ha ett långdistansäktenskap. Jag kan inte ta min dotter till skolan och göra vardagliga styvpappasysslor som jag älskar. Det är en svår fråga, men vi kommer alltid att hitta ett sätt att få saker att fungera. Kärleken vinner genom upp- och nedgångar. Min bror Harry i London har en soffa jag kan krascha på tills allt är fixat.